Vi ska väl ta och säga som så att kollosäsongen närmar sig. Vi ska kolla läget på ett kollo på Hjälmaregården i Läppe, sydost om Örebro. Och det är inte vilket kollo som helst. Nej, för det här är ett kollo för seniorer. God morgon och hej Kurt Mattsson som har deltagit den här veckan. Ni är inne på sista dagen nu. Vad betyder det för dig att ha varit på ett sånt här kollo? Det betyder väldigt mycket. Jag har träffat så trevliga människor, haft en så bra upplevelse och är så glad och nöjd och lycklig. Vad har ni fått göra för något då, Kurt? Berätta. Vi har fått lösa en mordgåta. Vi har fått lära oss mycket om färger. Vi har målat. Vi har fått lära oss en hel del om det nya kontantlösa samhället som vi är på väg in i. Men mycket, mycket mera. Vi har haft gymnastik ute i det fria som de värsta kineser. Ja, det låter ju jättespännande här. Har du fått några nya kompisar? Många. Vi är 20 stycken och jag tycker att jag känner alla. Dessutom så har vi trevliga ledare som också är verksamma i på träffpunkter och i andra sammanhang i Örebro. Och de känner jag delvis sen tidigare. Det låter ju väldigt härligt, Kurt, tycker jag. För mig så är kollo lite så att man busar också. Kanske sista natten. Har ni gjort några tokigheter? Jag hade försökt här att få hela gruppen att rusa ut i badet som på ett kosläpp. Men det lyckas inte riktigt, men ganska väl ändå får vi säga. Men du var själv med och rusade i varje fall? Jag hann inte med, de var för snabba. Ja. Men vilken ambition, bra initiativ tycker jag, Kurt. Och nu är det sista dagen idag. Nu är det sista dagen dessvärre. Ja. Lite vemodigt kan jag tänka. Ja. Du var härlig. Ja. Människorna finns kvar. De bor i Örebro allihop. Det gör jag också. Ja. Så att, ja, det blir säkert en fortsättning på många vis på det här. Ja, det låter härligt. Tack snälla för att du var med oss här. Och hälsa alla andra på kollot också. Det ska jag göra. Tack. Åh, jag vill också åka på seniorkollo om några år. Om några år, ja. Precis. Ja. Och då ska du lägga till som du brukar. Men det är fast du kommer vara där för att göra. Ja, precis. Ja, ja.